Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Boys Town. Ett svart och vitt drama från 1938 med Spencer Tracy och Mickey Rooney. Filmen handlar om prästen Edward Flanagan. Han är föreståndare för ett slags barnhem kallat Boys Town. En dag blir han inkallad för att trösta en fånge. Fången berättar om sin yngre bror, Whitey March, och frågar Flanagan om han kan ta in Whitey för att rädda honom från det kriminella liv som kanske väntar. What's on your mind? Well, I got a kid brother, Whitey. I've been taking care of him ever since my old lady died. Well, he's batty about me. You know, thinks I'm aces. That's where you come in. You want me to take him to Boys Town? That's it. Flanagan lovar och söker upp Whitey i hopp om att kunna vända honom. Men Whitey visar sig vara högst motvillig. Joe wants you to come with me to Boys Town. You've got a swell chance taking me to that joint. Now look, Whitey, in a pinch I can be tougher than you are, and I guess maybe this is the pinch. You're coming with me to Boys Town because that's the way your brother wants it. När det gäller filmens kvaliteter, var ska man börja? Det är en otroligt välgjord film. På ett tekniskt plan är filmen väldigt snyggt utförd. Bildspråket är simpelt och direkt, men alltid effektivt och inte överskuggande. Gracious God, may the food that we are about to receive strengthen our bodies. Filmen har många statiska helbilder, men många av dem är fyllda till bredden med statister, vilket ger bilden ett fint djup. Trots att det är en relativt liten historia känns berättelsen stor, vilket förstärks med det visuella. Let him sing. He's doing all right. Men det som verkligen höjer filmen är skådespelarna och manuset. Jag förväntade mig att filmen skulle kännas lite daterad, vilket den gör på vissa ställen, men skådespelet och manuset är fortfarande träffsäkert. Eddie, don't you feel well? Oh. Maybe it's just a dream that I'll never see fulfilled. Seems a shame, though. A lot of boys cheated out of the chance to live a nice, decent life out in the open where they belong. Stop it, stop it. I think you and Father Flanagan and this whole joint is screwy. I got this, Whitey. You think you're a lot different from the rest of us, well, you're not. We got a lot of tough guys in this place. Guys that'll take you apart and put you together again like a watch. Anytime you get an idea like that, just let me know. You can depend on that, Whitey. When I get the idea, I'll let you know. Rollfigurerna känns levande och för det mesta inte alls som skådespelare. Jag blev verkligen indragen i rollfigurernas drama och bryr mig om Whiteys och Flanagans öden. Och på tal om dem, Mickey Rooney och Spencer Tracy är det som fått filmen att gå till historien. Spencer som Father Flanagan, ödmjuk och förståndig, men som inte accepterar skit från andra. Gosh, if we was on a reform school, it ain't much for Christmas. Tommy, are we going to forget what we're trying to do? Gee, if I was home, my old man might wallop me, but we'd have turkey Christmas. Well, Christmas has other meanings, hasn't it, Bob? Det är en tillbakadragen och observerande gestaltning, men under ytan vilar en hunger för rättvisa. Den typen av rollfigurer bemästrade verkligen Spencer Tracy, och Father Flanagan är inget undantag. Mickey Rooney är en wannabe gangster, tuff till synes men ändå rätt mjuk på insidan. Rollfiguren är högljudd och kaxig, en typisk tonåring. Men i själva verket är Whitey osäker och överkompenserande. This great little metropolis, Boys Town. I'm afraid I'm beginning to like it here. Oh, goody. Det är en rollfigur som är klippt och skuren för Rooney. Det ska dock sägas att Mickey Rooney spelar över en del scener, vilket säkert har att göra med hans bakgrund i vaudeville. Jag tycker dock att det verkligen fungerar till fördel för rollfiguren. Han ska vara överdriven, eftersom att Whitey är menad att vara en osäker tonåring som leker gangster. Hans fasoner ställs dock på prov när han kommer in i Boys Town. Han måste visa vem han egentligen är, på gott och ont. Minst lika viktigt är Boys Town i sig, alltså kommunen som den utspelar sig i. Vi träffar en rad med karaktärer där alla är minnesvärda. Det är inte bara en tom, stor scen för Mickey Rooney att skutta runt i. Den är faktiskt befolkad med andra personer av vikt. Det känns som ett genuint barnhem där folk faktiskt bor. Come right in there close. Anyway, put the right boys. A big smile now. Okay, Jerry? Okay. All right. Big smile. Still.
Filmen är bra på att visa varför vi ska bry oss om Boys Town. Eftersom att man är på Flanagans sida genom hela filmen förstår man faktiskt varför han kämpar hårt för att bevara allt. Filmen tar upp många ämnen, men det mest centrala är reform och barnuppfostran. Flanagan tror starkt på ömhet och sympati och att det inte finns några dåliga pojkar. Huruvida man tror på det upp till en själv, men det är ett fint budskap som löper genom hela filmen. Filmen har faktiskt rötter i verkligheten och är löst baserad på en riktig person som också var präst. Prästen i fråga hette just Edward Flanagan, namnet som Spencer Tracys rollfigur är döpt efter. Han bildade Boys Town 1917 och utvecklade många nyskapande metoder att utbilda och uppfostra ungdomar. Som helhet är Boys Town en otroligt medryckande och engagerande film. De två stjärnskådespelarna står såklart i centrum. Mickey Rooney har, enligt mig, en av sina bästa roller. Och Spencer Tracy är lika så otroligt bra. Men filmen som är byggd runt omkring är fortfarande väldigt stadig och berättar en rörande historia om ömhet och reform. Betyget blir en 4. Om ni tyckte om videon så tryck på gilla-knappen och prenumerera gärna. Om ni inte tyckte om den så kan ni lika gärna prenumerera ändå. Jag menar, hur stor chans är det att jag skulle göra 2 videos ni inte tycker om?